Landskronas egen arbetslinje för socialbidragstagare innebär att ingen ska få försörjningsstöd utan att delta i kompetenshöjande åtgärder minst 30 timmar i veckan. Just att det är ett generellt krav som riktas mot alla gör det olagligt, menar Socialstyrelsen. Ja, alltså man får göra en individuell bedömning. Vem som behöver vad, och det kan vara praktik, men det kanske kan vara jobbsökaraktivitet eller något liknande. Socialstyrelsen är också kritisk till att socialtjänsten i Landskrona inte samarbetar med Arbetsförmedlingen kring de som skickas till åtgärder. Och att kommunen infört en karensdag för bidragstagare som inte kan komma till de här kompetenshöjande aktiviteterna på grund av vård av sjukt barn. Det är förnedrande bara att gå hit, sa en arbetslös byggnadsarbetare som jag träffade för en liten stund sedan här utanför. Han har levt på socialbidrag i 4 månader och gjort sitt bästa för att slippa delta i de här kompetenshöjande åtgärderna. Ja, man ska vara lite raljerande, så kan man ju, om det kommer en arbetslös präst till oss så bygger inte vi en kyrka. Det är inte så det fungerar. Utan vi letar arbetsuppgifter som är nyttiga och som behövs i samhället. Sen kan inte de arbetsuppgifterna precis motsvara den kompetens, de önskningar och de förhoppningar som varje enskild individ har. En annan kvinna som jag träffade, en sjuk kvinna som inte kan arbeta, hon berättar för mig att hon tidigare har deltagit i de här kompetenshöjande åtgärderna, och det som har erbjudits henne är dels att jobba på en cykelverkstad, lära sig reparera cyklar och också att jobba som sömmerska. Och den här kvinnan har tidigare varit sömmerska i sitt yrkesliv, så att för henne innebar inte det någon höjning av kompetensen precis. Och det är inte bra att sitta hemma och titta på tv i soffan, utan det är bättre att gå upp på morgonen och finnas i närheten av och i kontakt med ett normalt arbetsliv. Det i sig kan vara kompetenshöjande. Skulle du själv kunna tänka dig att höja din kompetens i kommunens syateljé? Ja, det skulle jag nog göra om alternativet var att sitta hemma och titta på tv, för ofta är det alternativet. Eller att sitta hemma och söka jobb som jag vet att jag ändå inte har en enda chans i världen att få. Det är ju det perspektivet man måste se det här. Vi förväntar oss naturligtvis att de följer detta och kommer in med ett svar där de skriver hur de tänker åtgärda de bristerna som vi har sett där. Ni väntar er att de ändrar på det här? Ja, det gör vi. Torkel Strandberg medger att kommunens riktlinjer måste ses över efter Socialstyrelsens kritik, åtminstone på pappret. Så ni ska inte fortsätta att dra alla över en kam? Det har vi aldrig gjort, men i våra regelverk tror jag inte att det individuella perspektivet i dokument har framkommit tillräckligt tydligt. Men man måste komma ihåg att det här handlar inte om repression, det handlar inte om att straffa människor, utan det handlar om att ha förväntningar.